Då du har skapat ett 3D-objekt som består av olika delar kan det många gånger vara viktigt att du sammanfogar dem. Vi kan titta på rutan här och i fortsättningen kan just denna ruta bli väldigt viktig. Så ser vi att här finns en kon och en cylinder. Jag ska markera bägge två. Konen är markerad, shift och höger knapp, så har jag bägge två markerade. Och därefter går jag till join. Då ser vi här att vi har endast ett objekt. Om det är det här jag vill printa så går jag och exporterar som STL. Och här skulle koefficienten vara 10 ifall vi använder Ultimaker. Och i nästa avsnitt ska vi ta en sista koll och se hur vi är beredda att börja printa.